God afton och hjärtligt välkomna ska ni alla vara till en ny spännande vecka med Lyckohjulet. Ta med din vän och möt våren i Paris. Se Eiffeltornet, sitt på trottoarkafén och handla en ny vårgarderob. Allt är möjligt i Paris. Resan kommer från Always. FS 890 är ett avancerat HiFi-komponentsystem med fullständig fjärrkontrollstyrning. CD-spelare, förstärkare och högtalare kommer från Philips. Dansani massagepool är tillverkad i Sverige. Materialet är konstmarmor, den utrustande exklusivt italienskt vattenfall. Valfritt kakel från Möndalsgolv och keramik ingår. Den klassiska fröken Sverige-kollegen kommer från Guldfynd. I 18 karats guld med 71 gnistrande diamanter på hjärta och lås. Och ny köksinredning från Marbodal. Kanske väljer du Cayenne i klassisk engelsk stil med massiva träluckor i varm konjaksfärg. Och här är värd och värdinna Knut Björnsson och Ulrika Nilsson.